är det sommar och du kanske vill ta med dig cyklarna till landet eller på semestern. Och när du stannar till för lite picknick är det ju jättegott med något kallt att dricka. Och skulle du behöva fylla luft i ett däck på bilen, cykeln eller kanske blåsa upp badmadrassen, så har vi självklart lösningar för det också. Välkommen till Mekonomen.